Ja, säg 60 sekunder. Harry, tänd på nu då. Ja, ja. Ja, ja. Jävla tid det tar. Vi kollar. Nej, du tog inte än. Du tog inte än. Tokig. Ja, kolla då. Snuten. Ja, se god dag då. Hjälp. Vad är det här? En öl! En burk bara. Ja, en tomburk. Du vet, man får ju 50 öre i pant för den där. Ja, men ta det lite lugnt nu. Lugnt! Jag är lugn! Jag är doktor Buse. Buse! Buse! Max Adrian Buse, om jag får be. Aha. Får jag höra en gång till att du går omkring och skriver könsord med ketchup på sjukhusets väggar så blir det tvångströja i 2 veckor, har du förstått? Ja, det har varit lite snorigt här med stela vårn och Sickan, vet du, Ragnar, han har fått någon ohyra i baksätet. Ja, på skevan. Men det blir väl andra bullar också med det vad det lider, och Doris ska få en ny telefon. Ja, men lugna upp dig nu, doktorn. Hajå! Ja, visst vet du, det är utmärkt leverans utan problem där. Vad gör han där? Åh, herregud, det har gått fel. Ragnar! Här är vi! Du är inte klok! Harry! Var är Harry? Vilken jädra smäll! Vilken jädra smäll! Jag tror jag börjar gilla vatten. Han kör in på rakan, han gör en fyrhjulsladd in på nya rakan. Jag har en plan! En plan, jag har en plan. Ja, men det är lysande, doktorn. Vi ska gå på cocktailparty. Ryskt. Cocktailparty hos Wall Enberg. Ja, men vad trevligt. Ja, men vad roligt, Lilly, som får följa med pappa Harry och farbröderna på arbete. Här kommer kyparna med tilltugget. Varför kommer ni 2 bilar? Vi tyckte det var för mycket med 3. Vad är det här? Cocktailtilltugg. Ja, du vet, vi missade snittarna. Så vi har skaffat egna från Doris skafferi. Hallå där! Ölen är väl inte till för er? Sköt det du ska göra. Vad står ni och glo på? Ingenting. Om man skyndar på! Tilltugget ska ju stått in. Och ni går in i samlatrupp. Uppställning. Uppställning bara. Sakutska. Det här måste vi göra om någon gång. Pravda. Vi har brådis, pappskalle. Då så. Då går vi, mina herrar. Lysande, doktorn. Vilken jädra smäll.